Du går... Alma... Sussi. Tillbringar du till Alma? Så. Kaffe. Ja, så. Han ska ha en bok och sitta och läsa i. Käppen kan du kimpa. Den har du stött ifrån dig. Ja, det där fixar jag sen. Det ska vara lite snyggt. Ja. Så, ja. Så. Det här är mycket komplicerat till mig, så jag ska försöka tänka på. Vi börjar här borta med den här utanför. Så. Så. Han ska ha en bok att läsa. Kan vi ta fram alltså en liten bok bara? Ja, lite. Det stod en ute på telefonbordet där ute. Så. Och Dr. Fürstenberg kommer ut. Ni har hälsat på varandra redan, så att du bara gör en omärklig, skakar omärklig på bordet. Alltså. Det är bara någon timme kvar. Så, och sen går du fram. Alltså du kan ta hennes hand bara så här alltså. Ja, så. Så, ja, just det. Så. Och sen går du fram till... Sen går du fram till de här. Så. Och då... Och du... kommer ut... så... går ut ett ögonblick... och då går du in i rummet här. Går ut liksom alldeles förvirrad ett ögonblick, du vet. Står och tittar här och går in igen. Så. Och sen stänger du dörren. Så. Ni ser på farmor när hon kommer. Titta på båda två. Ja, förlåt, men nu sa jag inte nu. Så många tackar för det. Du tittar också på henne där alltså. Ja. Och han kan ju bara räcka ut handen, ja, som han ville ta i henne. Men han får ingenting där. Hon är ju arg på honom. Ja. Springer förbi dem här. Så. Och låt mig lilla. Viker av här. Så, tar inte hänsyn till barna. De, så ja. Och så kommer Petra. Vi inte gäster och vilja så får ni få Claes Marcus. Så. Och så ställer hon ner båda kopparna och ställer in. Sedan är där, så det ska vi ta bort. Där. Så är det. Så. Funkar det? Ja, utmärkt. Strovega i köket, får ni chokladsmörgås. Tack! Det var inte sant och det var inte sant, för där i veckan kommer fasta. Nu är jul igen och nu är jul igen och julet har